Vad gör Johan med datorn? Ja, har jag sagt att ni ska ha datorn öppen? Men jag frågar, har jag sagt att ni ska ha datorn öppen? Nej. Då är ju reglerna så för ITK att om min lärare har sagt att datorn ska öppen, ska datorn vara stängd och nätverkskortet utdraget? Kan du vara snäll och dra ur nätverkskortet? Nätverkskortet ska dra ur enligt instruktionerna. Det är inte jag som har bestämt om. De har bestämt gemensamt i lärarlaget. Det gäller även i TV. BP14, Olle.